Ja, då ska vi visa vår nya cykelverkstad här. Där loggar man in. Det är öppet 7-22. Man loggar in som vanligt med sitt kort och sitt lösenord. Och vips så öppnas dörren automatik. Man går in med sin cykel. Här har vi en upphängningsanordning då, som är fastmonterad här i bjälken. Och sen har vi här nere luft förstås. Och så har vi lite enkla verktyg här i ett olåsskåp. Vi får öppna. Och här finns nycklar då, och här finns också en reserv, en repareringshandbok. Sen finns det ett låst skåp här också. Och då får man be om kod. Får man ringa mig och be om kod. Och då kan vi se vad som finns där inne. Nu ska vi inte visa koden där. Det finns lite mer verktyg. Och sen finns det ställ där nere, mekställ. Så att man kan vara flera och mycket fler cyklar samtidigt. Om man vill göra en workshop. Eller om man vill vara ett gäng och reparera sina cyklar.